Nu pratar vi till dig. Du som ska ställa upp i kommunalvalet. Vad vet du om hur det är att leva med en funktionsnedsättning och vilka hinder som vi möter i vardagen? Det beslut som du fattar påverkar direkt hur vår vardag fungerar. Vi börjar med tvåbarnspappan Toni Ainamo från Espoo som sitter i en gul studio med grå tröja och kortklippt hår. Toni sitter i rullstol och har en CP-skada. Det finns många människor som säger att det är onödigt för dig att vara på jobb och det är onödigt för dig att hänga med i det här samhället. För att du var hemma och ruttna hem. Om någon säger att jag inte kan göra något så sen kan jag säkert göra det. Vi säger också hej till mamma Anki Stenkul Aura och hennes döttrar Maja 15 år och Moa 8 år. Moa har Down syndrom med drag av autism och Maja har autism och inlärningssvårigheter. Jag är ju svår när man ska räkna och såna grejer så jag behöver som lite hjälp. Men Moas stora utmaning är ju det där att hon inte pratar så mycket själv. Du förstår ganska mycket men har svårt att uttrycka själv vad hon vill i ord. Det ställer ju ganska stora krav på skolan. Det krävs ju en anpassad skolgång för de båda. Man måste se till alla individer och inte bara räkna pengar. Det är jätteviktigt att barn och unga får resurser så att de får utvecklas och nå sitt optimala jag i skolan. Och att man också har en meningsfull fritid där det också har tagit hänsyn till olika typer av funktionsnedsättningar. Tvåbarnsmamman och egenföretagaren Anna Höglund sitter i samma studio med ljusblå tröja, långt uppsatt hår och blåa glasögon. Jag har burnout och PMDS-diagnos. Hur sköta ett vanligt jobb? Det var nog den största frågan som kom upp hela i min psykoterapi. Hur ska jag fixa att gå till jobbet? Och den där skammen i att nu måste jag ringa till arbetsgivaren och säga att jag orkar inte komma. Det är ganska tungt att säga till någon, att öppna upp det där, att fy helvete, jag vill inte sitta här i den här världen och må så här. Och när man har två små barn där, som man är mamma till, jag vill vara den där mamman för dem. Och det enda sättet att få mig att må bra är att ta hand om mig själv. Näst på tur står Janne Sjöström och hans ledarhund Maja från Malax. Sen 10 år tillbaka är Janne synskadad. Idag har han på sig en orange tröja och orangea glasögon. Eftersom en synnedsättning är ett informationshandikapp så kan jag inte ta åt mig all information som kommer på det sätt som en seende person gör. Så där kanske man kan bli bättre. Man måste ju vara mer verbal med oss som är synskadade. Jag har bekanta i andra kommuner som har värre situation vad gäller färdtjänsten. Som att få visst antal resor. Med oss har vi också Magdalena Kintoff-Huhka från Helsingfors. Hon har rött lockigt hår och en röd tröja. Magdalena har en hörselskada och talar finlandssvenskt teckenspråk. Till exempel i bussen kan det hända så här att någon informerar någonting om det är i bussen och jag missar den informationen. Eller om till exempel tåget är försenat eller det flyttat till annat spår. Så jag missar ju den informationen. Också olika sådana varningsinformation som till exempel kan ha med corona att göra. Korsholmaren Nils-Erik Klo har en hörselskada sedan barndomen. Han har kort hår och mörkgrön tröja. Och få fram information så mycket som möjligt. Alla kommuner ska kunna diskutera sig med en som får bra som möjligt. Och samma med hörselslingorna också. De är problem med alla offentliga ställen. Finns inte och fungerar inte. Folk vänder bort. Man ser inte vad det pratar. På sjukhus ställer så driver fram och hör vad som finns för hjälpmedel. Det finns så mycket hjälp med det. Tekniken går framåt hela tiden. Men folk vet inte av det heller. Tillgänglighet, delaktighet, individanpassat stöd. Hashtag en kommun för alla. Läs mera på samsnet.fi/kommunalvalet. Jag röstar. Jag röstar. Jag röstar. Jag röstar. Jag röstar. Jag röstar.